Ja, vi har fått en ny patient. Hänger med och hämtar henne. Ja, självklart. Hon skulle tydligen vara kraftigt berusad. Vi ser om de har fångarna. Ja, vi ser vad de har. Så. Ligger du bra där? Ja, ja. Stannar du här så hämtar jag en sjuksköterska. Ja, jag stannar här så länge. Ja. Hej på dig, Lisa. Hej. Hur står det till här idag? Ingen vidare. Vad är det? Jag mår inte bra alls. Usch, jag är svettig och... Vad är det för massa kryp som är här och kryper på golvet hela tiden? Jag vill inte ha dem här. Mäktiga, man kan inte städa. Jag ska prata med städerskan. Stora är de med. Ja, men nu är jag här och får skydda dig. Ja, men de är jättestora. Jag är faktiskt rädd för dem där. Jag tycker det är dökligt. Vi ska se om vi kan göra något åt dem. Men jag tänkte att jag skulle ta ett blodtryck på dig här idag. Ja, ja. Vi måste göra det för att kontrollera hur puls och blodtrycket ligger. Ja. Tar du tropp? Tröjan lite. Sparka bort den där. Där är den, så kryper där borta igen. Lugn och fina. Så. Då pumpar den upp. Det här gör ont. Det här gör jätteont. Ju. Ja, det spänner till lite. Usch, vad illa. Så. Då är det klart. Mår du illa? Ja, jag mår jätteilla. Ja, jag kan ha en. Ja, jag tror jag måste kräkas. Jo, jag tänkte bara vi skulle prata lite om den här tjejen Lisa. Mm. Som har kommit in här. Som har druckit en hel del alkohol. Tidigare. Ja, jag var inne där idag hos henne och skulle ta lite puls och blodtryck på henne. Okay. Och hon har ju kommit in i den här fasen i predelirium. Mm-hmm. Som jag har förstått det. Och hon är ju väldigt klockig och känner av svettningar och kräkningar. Och, har hon hallucinationer med då? Ja, det hade hon lite. Hon pratade någonting om att det var saker på golvet, som djur och sånt där. Men jag tänkte bara så att vi jobbar åt samma håll, att hur vi ska liksom bete oss mot henne. Mm. Hur tycker ni att... Men jag tänkte på det när du sa att hon hade synhallucinationer. Mm. Att vi inte förstärker dem då. Nej. Utan att vi istället går med i dem. Det blir nog bättre, tror jag. Mm. För det är väldigt lätt att hon känner att det är provocerande mot oss om vi säger att nej, men det är ingenting på golvet. Eller nej, så vi accepterar dem men vi uppmuntrar inte dem. Nej, precis. Så att vi gör samma sak där. Mm. Men sen också att vi försöker vara lugna och trygga och visa att vi bryr oss. Mm. Och nu vet inte jag hur det är med just Lisa, men vissa patienter som jag har erfarenhet av, då vet jag att de tycker det är skönt om man sitter och kanske håller om dem lite och så. Andra kan ju bli helt skogstokiga av det, men... Mm, vi får känna av läget lite då, helt enkelt. Men hon blev inte aggressiv när du kom in? Nej, det verkar som att hon tyckte om det. Mm. Kändes som ett stöd då. Ja, precis. Mm. Men vi misstänker då alltså att hon är på väg in i delirium? Ja, läkaren säger det. Att det är, så de har ju börjat prata om att sätta in medicinering nu med då. Mm. Okay. Hon har ändå varit här nu i några dagar. Ja, precis. Just det. Så, men alltså, försöka hålla en lugnande dialog med henne. Prata lugnt och försiktigt och inte... Så hon får känna sig trygg helt enkelt. Ja. Mm. Och sen att vi... nu vet inte jag vad jag ska säga. Ja, men det är lugnt. Du kan ju bara... Klippa. Klippa. Du kan bara låta det gå, Karola. Mm. Så, när du känner dig redo igen så bara gör en paus och så kör vi. Nej, men just det att vi känner också att när hon är klar, någorlunda klar, att vi kan informera henne om det här tillståndet hon är i.
lite berätta vad det är som händer med henne och varför, ja, vad det är, varför den blir så här. Ja, precis. Det är nog viktigt. Mm. Men jag tänkte bara att vi skulle ta det här i gruppen. Mm. Så att vi vet hur vi ska jobba. Precis. Så får vi se vad läkaren skriver ut nu då för medicinen som hon ska börja gå på. Mm. Och hur långt det här schemat kommer vara. Mm. Ja, du tänker på nedtrappningsschemat. Ja, sen. Mm. Men vi får se. Ja, det blir bra. Det är bra. Hej. Nu ska du åka hem på fredag, Lisa. Hur känns det så idag? Ja, sådär. Lite skakig igen. Ja, kan jag förstå det. Känner mig lite konstig. Jag har lite minneslucka. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg vad som hände. Nej, men jag kan berätta lite för dig vad det är som har hänt med dig och så nu när du har varit här. Mm. Det är så att du drabbades av någonting som heter delirium tremens. Och det innebär då att kroppen går in i ett tillstånd då den saknar någonting, kan man säga. I detta fallet alkohol. Du var ju väldigt alkoholpåverkad när du kom in. Och din historia säger ju att du har druckit väldigt mycket och väldigt länge med. Jo, jag har festat väldigt. Ja. Så då kan man drabbas av det här tillståndet då. Och det kan vara livshotande. Varför det? Du kan uppträda 1-2 dagar efter. Och det är då att kroppen saknar någonting och du går in i ett abstinenstillstånd, kan man säga. Kroppen vet liksom inte riktigt vad det är som... Det är något som fattas helt enkelt. Det har ju blivit en del av dig. Mm-hmm. Och då kan du uppträda... Det kan gå så långt så att det blir ett... Ett förvirringstillstånd, kan man säga. Och då vet du saknar känsla för tid och rum. Du vet inte riktigt var du är och när du är, kan man säga. Du kan få hallucinationer och det fick ju du. Du nämnde någonting om... Just det kommer jag faktiskt ihåg, de här stora svarta håriga sakerna, ja, som precis. På golvet. Usch, vad jag tyckte var det. Fint. Vanligt med är också sömnstörningar, svettningar, blodtrycket ändras och kräkningar och så vidare. Jo, tack. Det är bra. Och det var det som drabbade dig. Men den livshotande delen är över och så. Okej. Vi har ju tagit väl hand om dig med. Mm. Så det är den största faran vi gör.